Han bara, varför är det kepsmössa? Mm, så att jag nu är norsk här. Jag bara, när det regnar, då kommer regn inte här. Ja, eller så kommer solen. Så. Ja, solen. Det skyddar mot sol och mot regn, det är väl bra. Är jag vill ha den. Får jag låna den? Nej, och den är rätt stor. Fast inte. Kan ha den. Då är det rätt stor. Ja, den är rätt stor. Så, då får du klicka in den. So there's his. Bottom drive and traction elevator. Before it was a DEV hydraulic elevator. Jag tryckte på dörrknappen sen. Det var smockfullt här mellan 2 och 5.